Ja, dus ik heb ook Carlos Breda nummer 2 op een Mercedes 313 CD en 04. Med detta sättet här. Jag har tagit en film innan, då filmar jag själv bara hela tiden. Med en hand, så det blev lite fel. Här är sättet som ska använda. Vi tar hylsan uppe innan mötet i spridaren. Och den här till att dra upp nu. Så att, noga att smörja in delarna så de är infettade i låg och alltihopa innan. Så ja, då lämnar jag över kameran här. Så ska vi börja. Ska vi ta här, så ska vi ta den här hylsan. Sätta över här på spridaren. Och så ska vi se. Och låsa ovandelen så. Så. Ta en liten skivsnyckel och ta resten här. Så. Nu kommer det komma ur lite grejer här uppe, så man får vara lite försiktigt en liten ring. Sitter en liten ring här inuti. Jag ska knäcka ut den här. Nej, ja, den kommer då. Se den lilla ringen där. Och reda på. Sen har vi en fjäder till som kommer här. Sen har vi här inne en liten hästsko som ligger och sitter. Jag ska se om jag kan trycka och få upp den här lilla hästskon här. Så. Så. Jag vill inte tappa det här. Så, då har vi den lilla hästskon där, så. Liten där. Sen kommer första biten här i ordningen. Jag kan sätta det som har det rätt ordning här. En fjäder i mitten och en hållare där. Har vi fjädern. Ligger under så kallat. Ja. Så. Nu är det inte mer saker. Då tar vi nästa del i det här sättet. Ser ut så här. Lite hål där i. Sexkant. Sätter på här i. Och sen håller emot och låser försiktigt här. Den sitter lite, man tar den ner så. Så. Sen har vi de sakerna här så. Där är en bricka, den följde med upp den gången som ligger lös. Sätter vi det här i. Bra. Bara med lite magnetskål. Så, så ligger ett litet skims här också. Där har vi tagit av allting. Så, det är tomt. Bara lite diesel. Har vi det här verktyget. Tar ner det på. Och här är liksom noga att man smörjer det som kasar runt här med kulagorna så att det är smart. Gängar vi upp det här verktyget igen. Det kunde jag gjort under förra. Så. Och så ska den ner här och så är de gängarna som är där inne, ska det gängas fast.
Så. Har vi en 10-hylse. Så, så nu har vi till den där, inte för hårt, utan med en sån här liten lagom så drar man inte för hårt. Nu är det skruva till den här. Så. Nu väljer jag att använda en skiftnyckel istället. Här har vi den gamla. Jag kan sätta den lite. Vi tar bort den så. Ja. Vi drar till lite här. Vi drar lite lagom. Jag tycker det är lättare att känna, men om det släpper här. Känns som det är något som rör sig i alla fall. Vi tar och knackar lite på sidan. Vi kan ta lite mer. Blir det 40. Så har vi det. Släpa. Sitter rätt så hårt. Gör vi igen lite. Den som suttit här innan, den har suttit här 56 000 mil har bilen gått. Det är 04. Och det är 2016 nu som har suttit här i 12 år i alla fall. Verktyget är från Kina och för mig det kostar 500-600 kronor. Det verkar fungera i alla fall. Jag gjorde det på förra spridan. Kommer sakta men säkert upp här. Det är lite annorlunda än att använda en klo. Den har lite bättre anläggningsyta, lite smidigare att använda tycker jag. Lite mer svängutrymme.
Gör lite lättare. Tar lite tid. Så, ja. Så här ser det ut. Man ser här hur det har suttit fast. Så det gick i alla fall rätt så smidigt att ta ut. Vad tog det? 11-12 minuter ungefär. Så gjorde jag så att innan i veckan så startade jag bilen en gång om dagen så den blev varm. Och så tog jag en dörr och knackade här med. Och sen spruta ner lite WD-40 som skulle hjälpa till lite. Nu vet vi inte hur mycket nytta det har gjort, men det fungerar i alla fall att få bort det. Så nu är det bara att lösa spridaren igen och ta tag. Och sen är det bara att ta ut den. Så ja, tack så mycket för mig. Det var alltså till Mercedes-Benz 2000. 4, 313 CDI och ett verktyg från Kina som heter Kangs. 3 pieces diesel injection puller, här står K8033. Tack så mycket för mig.